In Sweden, if you want to lose weight, you don't eat chips. Why not? Det fungerar och det håller och det här är en livsstil som sagt. Här, mitt ute på landsbygden i centrala Kalifornien, ligger Wellspring Academy. En världsunik skola för överviktiga ungdomar vars föräldrar förlorat hoppet om att själva kunna hjälpa sina barn att gå ner i vikt. There was no point to lie, so I tried to commit suicide. Elevernas extrema övervikt är ofta symptom på en jobbig uppväxt. Och här på skolan börjar deras nya liv. This you? Yes, that's me. Vi har träffat några av ungdomarna på Wellspring och det här är deras historier. I've lost 50 pounds, 72 pounds, 10 pounds, 41 pounds, I've lost 48 pounds, 45 pounds, 35 pounds, 50 pounds, I've lost 10 pounds, 26 pounds, 52 pounds. Jag har åkt till Wellspring Academy i Kalifornien. En skola där alla elever har en sak gemensamt: övervikt. Här på Wellspring använder de sig av bantningsmetoder som jag absolut inte trodde fanns. Ungdomarna proppar i sig vad jag skulle kalla skräpmat och socker och ändå rasar de i vikt. En av eleverna som jag träffar här är Alexandra från Ystad. Jag har varit på olika ställen, olika sjukhus, haft olika dietister, olika psykologer, olika you name it. Jag har varit på bra ställen och dåliga ställen. Jag har varit runt och provat massa olika saker, men det finns inte ett enda ställe som säljer en livsstil. Istället för ät fisk och grapefrukt i en månad, tack. Så föredrar jag en livsstil som faktiskt går att leva. Men smakar det så kostar det. Ungefär 50 000 kronor i månaden får man betala som elev för att bli av med sina överflödiga kilon. Så det är inga fattiglappar som går här på skolan. Men fettman är sällan isolerad till enbart dåliga matvanor. Oftast är övervikten ett symptom på mycket mer djupt liggande problem. Our students get to a point that when they're living life at home, they reach a point of crisis. And it's at that point of crisis where they feel like that their life is turning downward, that they reach to us. And so the students that come to us really in a moment of crisis. They've had an awareness that says something's got to be done because I'm going in the wrong direction. Vad är det då de gör på Wellspring som får det att fungera? Jag följer med Alexandra på veckohandling för att få ett hum om vad de äter. Eleverna får själva turas om att sköta matinköpen till skolan, och det är för att förbereda sig på ett liv efter Wellspring. Men du, det här ser inte så nyttigt ut, Alexandra. Jo då, om man tittar på baksidan så är det så att våra snacks får innehålla ungefär 100 kalorier. Så de här är jättebra, salta pinnar är helt okej. Det hade man inte trott. Nej, det tror inte jag heller. När jag ser Alexandra tömma hyllan på salta pinnar blir jag helt ställd. Är det här verkligen mat för överviktiga ungdomar? Får de verkligen köpa allt det här? 2, 3. Det här var jag också jätteförvånad. De är jättegott, men jag hade ingen aning om att det skulle vara... Vad är det här? Alltså riskakor med cola på. Kolasås. Och det här är okej att äta? Alltså, det här blir man inte tjock av? Nej, man blir alltid tjock av allt i stor mängd, men det där är helt okej. Jag är faktiskt... Hur annorlunda är matkulturen här? Vi vet ju alla att den är extremt olik den svenska matkulturen. Men vad tycker du är mest chockerande? Alltså jag äter chips i alla fall en gång om dagen. Och här finns det chips helt vanliga som smakar som våra OLV med 0 gram fett. Det är väl egentligen största skillnaden, tycker jag, att de konsumerar så mycket chips och de har ganska onyttiga snacks. I
på våran sida är det godis. För dem är det snacks, mellanmål. Alltså jag är helt chockad. Riskakor och salta pinnar, det är det som de äter. Okay, you guys. När matinhandlingen är färdig är vagnarna proppfulla med snacks. Så långt ifrån vad jag skulle ha fyllt en matvagn med i Sverige. Speciellt med målet att innehållet skulle vara nyttigt. Shona är skolans dietist och ansvarig för inköpen. Och jag frågar henne vad det egentligen är som pågår. Okay, perfect. So, Shona, you only got snacks, right? No. Snacks, lunch. So the chips are lunch. For lunch. Because in Sweden, if you kind of want to lose weight, you don't eat chips. Why not? Because it's fat. Oh, well. So you've got, if you read an average bag of chips, you would have about 15 chips, and it would have anywhere between 8 to 12 fat grams. And calorie-wise, I would say about 120 to 180, anywhere from there and up. These are the baked lace, and they're 3 fat grams for 14 chips. But isn't it better to just like skip the chips and eat fruit and veggies? Ideally, in a perfect world, yes, but we're talking about young adults, teenagers, and even myself as an adult. I know that when I want chips, I want chips. Our focus is primarily on fat grams, and we want them to have access to many things that they can have access to at home. So any diet item that we can retain that is low in fat, we're going to do that so they don't feel like their complete diet has been taken out from under them. We want them to feel like they can make some choices where they are eating candy. We want to replace it with a canned fruit. Where they're drinking sweet pop, we want to replace it with a diet pop. It's more of a gradual introduction to nutrition. And as they develop as a nutrition-based human being, their choices will become modified over time. En av skolans mönsterelever är Jewel. Hon har premierats med förmåner i takt med sina framsteg. Hon har gått ner mer än 60 kilo, halva sin vikt. Och för Jewel har Wellspring inneburit en ny start i livet. So this is your room? This is my room. When I first got here, I weighed 282 pounds. And now I weigh 153. So do you have any before clothes to show me? I have lost the most amount of weight in the whole history of Wellspring for a girl. These are from the beginning. They were tight. Oh my God. Yeah. This is it. I mean, the drawstring is even pulled through. Like, you can't even get it anymore. It's in there. So, yeah. Oh my God. I was definitely not a happy child. Once I got into high school, I got into smoking marijuana, drinking alcohol, definitely got into shoplifting. We would just do that every day, just steal, steal, steal. And we would be high almost all of the time. The only time I wasn't high was when I was sleeping and I would wake up and it was worn off. This is your before pictures, no? Can I see these? Yeah, there's a few. There's one from prom. I gained 80 pounds in a year. When I got bored or when I was by myself, that's when I would usually get in my car and go through 3 drive-thrus and just eat. It was for comfort, it was because I was bored. I mean, I don't know, like, I was just always hungry, mentally and physically. Oh my God! Yeah. Is this you? Yeah, that's me. And this is after losing 20 pounds here, so... So you were even bigger than this? I was even bigger than that, yeah. Alltså, de här bilderna på Jules som hänger på väggen, det är inte samma tjej. Det är inte samma tjej. Det är helt otroligt. I mean, I cannot believe that this is you. I didn't like what I saw in the mirror at all. I really did just stop looking in the mirror. I was so unhappy. It was like living every day with, like, I just had no hope. It was just, the light in my eye was completely gone. Start running. Okay, here we go. My dad
has always been the one that drinks, and my mom has always been the one that smokes. So I was a mixture of the two, and they just kind of felt that they couldn't do anything. My mom and I had a lot of talks about just, where I'm going in life and what I'm trying to accomplish and everything, and they just didn't know who I was anymore. And my junior year was when it got really, really bad, and Wellspring came into the picture because it was just getting so bad, and I just kept gaining weight. Oh, yeah. Keep it going slower. Keep your hips up as you go down. I 1 år har Joel följt Wellsprings regler, diet och framförallt krav på kontinuerlig träning. Hennes tränare Jeremy har fått en central roll i hennes liv. Redan nästa vecka ska hon lämna Wellspring och klara sig på egen hand. Gud, det där ser verkligen skitjobbigt ut. I could never do that for so long. Yeah, I get a little sore after this. Yeah. Keep it going. So, will you miss her, Jeremy? I definitely will miss her, yeah. I mean, that's probably the toughest part of this job, but Jewel has been an exceptional student, and will definitely be missed around here. Can she rest now? I think she can rest. Yeah. I didn't like the way I looked, and I didn't like what was going on, so I tried to commit suicide. Jag har i alla fall lärt mig en grej idag på hemkunskapen, och det är att man tydligen kan äta socker och lite fett och ändå gå ner i vikt. Väldigt dött nu. Ja, alla är på nutrition, alltså näringslära. Jag är på bantningsinternatet Wellspring Academy i Kalifornien där ungdomarna frossar i skräpmat och socker och ändå rasar i vikt. En av eleverna här är Alexandra från Ystad som ger mig en rundtur på skolan. Det här är vardagsrummet. Se här. Oj, köket var låst. Varför låser de köket? Så ingen ska kunna komma in och äta när de inte ska äta. Det är så strängt alltså, ja, så strikt. Det är så strikt. Det finns ju folk här som har missbrukat mat rätt ordentligt. Och då måste de låsa det. För det kan inte förväntat att man ska kunna klara av det de första veckorna. Men har det hänt någon gång att någon har bara sprungit och försökt sno mat? Nej, de är ganska sneaky skulle jag vilja säga egentligen. De ser till att de gömmer det väl och ja, sneaky, det är väl det man lär sig. Har du försökt någon gång? Mm. Har du det? Ja. Och lyckats också? Ja. Men är det så att du liksom tänker på mat hela tiden? Nej. De lägger upp det så att man lär sig att när det är fritid så är det fritid. När det är matdags så är det matdags. Skriv ner det du äter och sen behöver du inte tänka på det. För mat ska inte leda ett liv, det ska inte vara det ledande, utan du ska ha ett liv och sen så mat äter du för att överleva. Och så har inte du tänkt innan? Nej, det finns en saying som är you eat to live, you don't live to eat. Innan så levde jag för att äta. Man ska lära sig att äta för att överleva här. I want peanut butter and jelly sandwich, please. Blackberry jelly and chips. Sorry, no chips? We're out of chips? All right, I'll just take the white bread, peanut butter, grape jelly and the pudding. Men det här känns ju inte som någon smalmat alls. Nej, jättegod och helt enligt programmet. Så. Men det här är jordnötssmör och det är sylt och vad är det här för något då? Vanilla pudding. Det smakar ju som vaniljsås. Ja, ungefär. Och det här äter du när du går på en skola där man ska lära sig att äta nyttigt och gå ner i vikt? Yes. Om du frågar mig så är det helt galet. Och vad dricker du då? Alltså andra dricker läsk. Man kan göra det om man vill. Jag föredrar vatten. Dricka läsk hela tiden går inte för mig. Men man får dricka läsk? Du får dricka läsk till frukost, lunch och middag om du vill. Det finns Diet Coke, caffeine-free Diet Coke, lemonade, iced tea, Sprite och Dr. Pepper. Alltså, för oss i Sverige är ju det här helt galet. Ja, that's USA. Hur mycket kalorier är det här? Måste vara mycket. Nej, det är 2 gram fett och 100 kalorier i jordnötssmöret.
I marmeladen, jellyn, så är det 30 kalorier, inget fett. Banan, ungefär 100 kalorier, inget fett. Och pudding är väl 80 kalorier. Ungefär som en svensk förrätt. Hur många gånger i veckan får man såna här mackor då? Varje dag om du vill, varje måltid om du vill egentligen. Okej. Se för lilla det. Och sen gör man bara så här? Ja. All right. Jag tror inte jag kommer tycka det är jättegott. Det är okej. Man kanske måste vänja sig. Check. Det är inte helt fel. Det smakar ju som godis. Det var ganska gott. Det måste jag faktiskt säga. Det var ganska gott. Morning, girls. Rise and shine. 7 o'clock. Good morning, Audrey. Did you sleep good? Yeah. Uh-huh. So you're ready for your morning walk? Yep. Because you do morning walk every morning, right? Well, we can sign up for different activities, but that's one of my favorite activities, so I usually sign up for that. När Audrey kom till Wellspring vägde hon 120 kilo. Idag är hon nere i 100. Precis som många andra är hennes övervikt ett symptom på djupare problem. I was always like big, but I was big boned since I was little. So where do you walk? Around here, campus? I started to get bullied by people and my self-esteem was lowered. So I started to eat more and more, and I just kind of looked to food as like comfort. What was the hardest thing to adjust to when you first got here? Probably all the activity. When I was back home, I really wasn't doing like anything. I would just watch TV and get on the computer, and here we're active like almost all the time. Did you want to come here yourself, or was it your parents? I wanted to come here. I was really unhappy with my weight, and I really wanted to change it, and I had tried lots of diets and I couldn't do it on my own. So I just asked my parents about it, and they started looking into it, and then they decided like I should go. Mitt första intryck av Audrey är att hon är blyg och tillbakadragen. Men efter ett litet tag öppnar hon sig och berättar om sitt tuffa liv som tagit henne till Wellspring. My family has always been kind of like dysfunctional, and we've had a lot of issues like with my parents getting along and like alcohol abuse. There's also been like a lot of like mental disorders, like depression and stuff that runs in my family, and so unfortunately it was like passed down to me. So in 6th grade, I got depressed a lot, and that was like when I started, like very first when I started to gain weight. I was just in a really bad time, and my parents weren't getting along, and I was just like really depressed. And so there was a point where like I started to cut like my arms, and because I couldn't deal with everything. And then I just like felt like there was no point to like life, because I didn't like the way I looked and I didn't like what was going on. So I tried to commit suicide, and I took like 7 360 milligram Vicodins. So I had to go to the hospital, and my dad decided that he wanted to divorce my mom because of her drinking problem. So she moved out of my house, and me and my dad started fighting a lot. And then we started going to therapy together, and I started like getting my life back together, and I was doing well in school. So I was feeling like really happy, and there was like still my weight that was holding me back. And then I just wanted to get rid of all of that. And then that's when I decided I wanted to go. So. You've been through a lot. You're only 15 years old. Yeah. I've had a lot of stuff happen, and it's been really, my life has not been easy, but I really try and be positive about everything and just like look at the bright side of every situation.
never know what to think or say. You only make me feel like running away. You said love somebody, hate somebody. Yeah. Custard is really what? It's very high end because we use a lot of egg yolk in it, right? But for us, we're gonna use an instant pudding mix. This is a fat-free and a sugar-free. Nu har eleverna hemkunskap här och de ska göra bakelser och kakor. Och i de här bakelserna och kakorna så ska de ha marshmallows och vaniljkräm. Och för mig känns ju det här jättekonstigt om de ska lära sig att äta rätt och gå ner i vikt. So why are you teaching the children how to cook desserts? I mean, shouldn't they like skip dessert? Well, no, that's not realistic. I mean, if you think about it, most kids aren't going to deny themselves a sweet treat at the end. And most Americans probably grew up with their mom making, you know, 3-course. You start off with usually a salad, you got your entree, starch, veg, and then there was always dessert. But this, for example, marshmallow, I mean, it's sugar in this, right? Right, absolutely. So what I'm doing is I'm taking this, but once I use that in the recipe, they're getting about 2 tablespoons of this versus sitting down and eating it because it's actually in a dish. So if I were to sit down and eat this plain, yeah, you're right. What am I doing? It's ridiculous. So what you're saying is it's okay for them to have some sugar now and then? Oh yeah, absolutely, especially if it's in moderation. Okej, alltså de försvarar ju verkligen sitt socker här till döden, det märks. We want the marshmallow to stick to the Rice Krispies and not to the... Right, awesome, okay. So, normally when you lower your fat and your calorie intake, you're also going to lower your sugar intake as well. Sugar is something we take it one step at a time with the students, but as a teenager or any weight controller, I think looking at the big picture is more important. Marshmallows. The food culture here is so different if compared to Sweden. Right, absolutely. Because I don't think we even got this thing in Sweden. I mean, you wouldn't. You wouldn't probably get something. Your packaging, let alone, is completely different. I'm going to say we probably have a higher challenge than you because we've given them supersize. I mean, you know, everything is, hey, you know, French fries, you know, the large was here and now the large is here. So, you know, it's culture, and if you grew up in that, you're going to covet what you saw. So we're here to teach them. I'm here to reteach them. Okay, so give yourself a try of the tart. Okay. Kind of like an apple stem, you know. Okay, I'll try it. I love it. All right, let's see where we're at. How's it? Good. Good? Real good. Jag har i alla fall lärt mig en grej idag på hemkunskapen, och det är att man tydligen kan äta socker och lite fett och ändå gå ner i vikt. Don't you ever open the window? I can't because there's an alarm on it. Oh, the rules are definitely a big problem. We limit their cell phone use, no internet access unless it's controlled by us. Och det här är alltså deras lilla knackskvart. Okay, you ready for a weigh-in? Yeah, I'm a little nervous, but excited. Okay. Det är svårt att tro att skräpmatsdieten här på Wellspring ska fungera. Men det gör den. Varje vecka vägs och mäts ungdomarna, och idag är det Audreys tur. Okay, and then we'll go ahead and step over here and step up on the scale. You lose quite a lot and you lose it pretty fast, and I usually lose anywhere from like 3 to 6 pounds in a week, and so far I've lost almost 40 pounds in 2.5 months, so it's a lot. So you were at this weight here last week, and then this is where you're at this week. Cool. Okay. How does it feel, I mean, when you look yourself in the mirror? It feels a lot better. Like some days, you know, I can't tell the difference really because you're used to looking at yourself in the mirror every day, and you like look the same every day, do you? Yeah, but then when you go while, home and your parents see you and friends are like, oh my god. Yeah. And I've gone down 2 jean sizes already and like 3 shirt sizes, so. I've gone down like 5 jean sizes. I've gone down like 5 jean sizes too. So you have to buy a lot of new clothes. What do you think about that, going out shopping?
Oh, it's so much fun. Having clothes you can fit. And to be able to go into stores that you didn't fit into before. Like Hollister and stuff like that. And not like to always have to go to like plus size stores. Yeah, like Torrid, Walmart. So what's this? This is the drop and swap, and when the clothes are getting too big for people, when they're losing their weight, they put their clothes in here, and then other people can go take them, and it gets pretty full every month, and it gets emptied out because people take a lot of stuff, and like every week there's new stuff in there because people's clothes are getting too big. But are they washed? Usually. No. Sometimes they're not. Yeah. Det var tidigare en institution för psykiskt sjuka i de här lokalerna och de har inte renoverat så mycket sedan dess. Det är skitigt, det är trist, det är grått och det luktar otroligt instängt här. Och man blir förvånad när man inser att eleverna faktiskt betalar över 50 000 kronor i månaden. So do we have nothing to do until... You know, the typical population of our students, surprisingly, is our middle class. We have a group of parents that seek a lot of educational loans in order to afford, the tuition. We have our fair share of folks that are on the higher class level, but we also offer scholarships and have a scholarship program that attracts our program to those of lesser means. Don't you ever open the window? I can't because there's an alarm on it. Oh, so you can't let some fresh air in? No, we cannot. So that's why it smells kind of weird. Yeah, we can't have any fresh air, no. All right. So is it true that when people come here at first they call this place Hell Springs? Oh yes, definitely people call this Hell Springs because it's the staff, they hate the program, they hate the rule. Oh, the rules are definitely a big problem. The restrictions that we've set forth are all in place for some very good reasons. Some of those restrictions include obviously the type of food they eat. Also some other restrictions besides the diet included we limit their cell phone use. The only televisions that we have on campus outside of academic use are found in our cardio fitness room, and they must meet some requirements prior to even turning the television on. We do allow laptops, but no internet access unless it's controlled by us. We want to immerse them into activity, and so we want to take away anything that deters from that. Planen är att man ska äta 1200 kalorier och max 12 gram fett per dag. Man ska gå minst 10 000 steg. Man måste bära en stegräknare, man måste skriva ner allt man äter. Dagarna är väldigt strukturerade, man måste följa det väldigt väl, annars så finns det alltid straff, det finns alltid saker de tar till. Så att man ska följa det och lära sig rutinerna. Alexandra har varit på Wellspring i 8 månader. Och under den här tiden har hon gått ner 17 kilo. Hemma i Sverige har hon försökt många gånger, men har aldrig lyckats gå ner ett enda kilo. Jag har varit stor hela mitt liv. Sen jag föddes mer eller mindre. Och jag har alltid älskat mat. Hela mitt liv. Men jag har verkligen det. Alltså sen jag var 3 år tror jag. Började min mamma och pappa oroa sig. Första gången jag var hos en dietist var jag 8 år gammal. Men har du någon aning om varför det blev så här för dig? Jag var ganska duktig. Elev i skolan. Jag var bra betyg, jag betedde mig väl, jag festade inte som en galning. Jag var en ganska duktig tjej, men det enda sättet jag var rebell på, det var genom maten. För mina föräldrar har alltid bett mig att äta nyttigt. Och det här var mitt sätt att göra en protest. Så särskilt då när jag lämnade fågelboet så hade inte de där kunnat kolla på mig hela tiden. Kunde hela tiden vakta mig och uppmuntra mig till att vara nyttig. Vad åt du då för någonting när det var som värst? Som värst? Det är sånt som ingen fått reda på. Nej, men alltså jag åt väldigt bra måltider generellt. Sen var det mellan måltiderna och särskilt på kvällarna så var det en påse chips och det var massa choklad. Och särskilt när inte folk var där, det var då jag åt. För jag skämdes att äta framför andra människor, men när inte folk var där. Då kunde jag äta pizza, jag kunde äta chips, jag kunde äta choklad, jag kunde äta stora påsar godis. Och just att jag bara satt. Jag gjorde inte särskilt mycket.
Ja, den går baklänges min. Nej, det är du som bestämmer hur den ska gå. Stanna. Okej. Hur länge går du på den här då? Man ska väl gå 60 minuter. Så det är 60 minuter? En timme per kväll. Gud, det är ju hur länge som helst. Tränar du 1 timme på morgonen och 1 timme på kvällen? Ja. Så 2 timmar om dagen? Ja. Vad var det som gjorde att du kände att nu är jag tvungen att göra något? Jag står ute i svenskt samhälle. Man blir uttittad på gatan. Folk tittar när man är ute och festar. Man får inte samma uppmärksamhet. Självklart, hela uppväxten så har man ju fått kräva en uppmärksamhet av folk. Det är tufft. Jag tycker det är jättetufft i Sverige. Det fanns ingen annan lösning för mig. Det var den enda lösningen. Jag har gjort allt annat. Jag hade inte den disciplinen, så nu var det dags för mig att ta det till andra män. Men du berättade om när du först kom hit. Hur var det att springa till exempel? Jag kunde inte springa mer än 2 minuter. Sen så... springa 2 minuter. Jag kunde jogga, men det var sakta. Folk gick snabbare än vad jag joggade. I 20 minuter. Och nu kan jag jogga i bra fart i 40 minuter ungefär. Och hur känns det att du liksom har kommit så långt? Det är fantastiskt. Allting är så mycket lättare. Alltså när man gör ab-workout, magträning, rygg, allting gör så att vardagen blir lättare. Man tar sig upp lättare ur sängen, man ställer sig upp lättare, klär på sig lättare. Jag gick och shoppade för några veckor sedan. Att bara gå och prova kläder, man svettas inte, det är inte så jobbigt. Allt. Ja. Men maten då? Nu äter ju du jelly, jordnötssmör, du äter efterrätter. Om du hade skippat det, tror du inte att du hade gått ner i vikt ännu mer och ännu fortare då? Nej, för att det jag äter är lika mycket som jag skulle ätit annars i kalori- och fettinnehåll. Så om jag äter det, eller om jag äter 10 äpplen, eller 5 äpplen rättare sagt, så skulle det vara ungefär samma sak. Så all den här sockerpaniken och kolhydratspaniken som vi har i Sverige? Glöm kolhydratspaniken, glöm den. Alla som jag berättar för om det här programmet, och jag säger att vi äter salta pinnar och vi äter vitt bröd. Ju vitare är bättre bröd. Då ögonen håller på att hoppa ur huvudet på dem. Helt okej här. Ju vitare brödet är, ju mindre fett är det i det. Ja, just det. Ja, jag förstår. Fast man blir ändå chockad över det. Förvånad. Det kan vara så. Absolut. Vitt bröd, säker död heter det ju. I alla fall i Sverige. Även om ungdomarna tillåts äta socker och skräpmat här så är det inte tillräckligt för alla. Smygätning förekommer även här. It's really messy here. Yes. What is this? That is our equal. It is what we use to sweeten like fruit and coffee with, and we eat it like crack. You do? Oh yes. I mean, people pour over 100 packets in a cup of coffee. Just to get the sugar? Just to get the sugar. It is an addiction, so, and it's horrible for you. Och det här är alltså deras lilla knarkarkvart? Yeah. Är det så att många här är mer eller mindre sockerberoende och att man inte kan ta bort det från dem? Jag var sockerberoende personligen. Men de flesta var snabbmat. Folk äter inte lagad mat i USA. Hey, you guys ready? Yep. Right. Jag är otroligt chockad över hur folk lever på snabbmat. De lever på McDonald's, de lever på sin Burger King. Det finns inte vanliga restauranger som vi har i Sverige. Det finns bara stora kedjor med mat som är deep fried, pommes frites till allting. Det är en hemsk matkultur. Because you're like, I'm hungry for a salad. Then I got here and I saw somebody that ordered the garden burger. So now I'm getting the garden burger. So just always being prepared for that. För att kunna handskas med det enorma utbudet av snabbmat så lär dietisten Shona ut knep hur man har kontroll när man är ute och äter. För här handlar det inte om att avstå från dålig mat. The fact of the matter is grilled, they're going to grill it probably in either oil or so you want to ask for it dry. As I teach nutrition to the students, we talk about several things: serving sizes, portion sizes, in relation to food and also in relation to dining out in restaurants. Our students are taught a dry sauté and they're also taught to do dry seasoned, meaning no oil, no butter. So what did we do here?
to lower the fat. Garden burger. No cheese, no mayonnaise. Yeah. So all of the fat components are taken off. Is it still good? I hadn't really learned how to eat out yet, and she really helped me to figure out what I should do when I'm at a restaurant and how to order so that I'm eating healthy. And that was my first time eating out since I've been here, and it was really good even though it was healthy. This weekend my mom's coming for parent weekend, and I'm really excited because she hasn't seen me since Christmas, and I've lost like 10 more pounds since then, and I'm really excited that she's gonna get to see my room and look at where I'm living and learn about what I'm doing here. Hi, where are you? You're not coming to get me? Why aren't you here? But you're supposed to come and get me. Right when you get from the airport, you're supposed to come and get me. That's what you said. Well, that's what I told you. And now, like, you ruined everything because I've been waiting for like 2 hours. And... Audrey har precis fått reda på att hennes mamma kommer inte. Hon har väntat i flera timmar och sett fram emot den här helgen. Och nu så, när hon ringde mamman så säger hon bara att hon inte kommer. Och för en tjej som Audrey som har gått igenom så här mycket och som kämpar så hårt här så måste det här vara skitjobbigt. To Audrey. This week I got an award. You get to stay up later. You can ask for more food. Kommer du göra det, tror du? Man vet aldrig. Jag hoppas det. All right, you guys ready for today? That's right. Jag är på bantningsinternatet Wellspring i Kalifornien där de använder sig av den ovanliga metoden att låta ungdomarna fortsätta äta skräpmat. Nu är det dags för den dagliga träningen och Audrey har valt simning. All right, towels off, get yourselves ready. I love swimming. I used to be on the swim team, and I did really well. And then when I started to gain weight, I just didn't want to do it anymore because I was so afraid to wear a swimsuit in front of people, and so it's really nice to be back in the water and swimming laps and doing all the stuff I used to do. All right, swim to one side and back real quick. Oh, they're good. I couldn't swim that fast. So how much are they swimming? They're going to start with 10 laps, just as a daily warm-up. So what's the students like when they come here? You know, for the most part, they have a real tough time with the activity. Keep going, keep going. Real tough time with the activity, mainly because they don't know how fun it can be. They're not born with this desire to do some particular activity. It takes some time to actually figure that out. Right now, we got swimming going on, and for these two individuals, that's what really motivates them to keep going. Audrey, how you doing? Are you tired at all? A little bit. All right, keep at it. Let's go one more. You're really tough on them. Yeah. I have my days. But are there students that doesn't want to work out at all, so you have to like push them? Right, and go ahead and take it down to the far end and just go and hang tight there for our next one. A lot of them come here maybe hating exercise, and it really isn't about pushing them or leaning on them. It's really just about showing them that they can do something that they really enjoy. It's just they haven't experienced that before. So really, I mean, it's like they don't know what they don't know is what it really comes down to. But here they can discover those things, and sometimes it's a very slow process. But you know, other times they come and you know, figuratively speaking, they get right in the water. So they handle it just fine. Jag tycker de här tjejerna är skitduktiga. Alltså, de simmar ju snabbt och de ser riktigt atletiska ut. Jag är faktiskt jätteimponerad av dem. Bravo!
Varje vecka har eleverna samling och de som har varit duktigast uppmärksammas och belönas. På Wellspring har man ett belöningssystem med 5 olika nivåer. Audrey har tagit sig till nivå 3. The summits are the levels. Each level, as it gets higher, you get more privileges. Like you get more phone time, you get to go off campus and do activities more. You get to stay up later. You can ask for more food. More, 100% for Jewel. For the Motivational Mama Award goes to Audrey. This week I got an award for being a motivational mama, and I guess that just means that I'm motivational and work really hard. So that was exciting. Motivational mama award. Vad är det som du känner att du har fått hjälp med här? Jag har fått hjälp med att lägga en rutin. Man ska äta lunch, man ska äta mellanmål, man ska äta middag. Jag har fått tillgång till psykolog här varje vecka i 1 timme och mer om man behöver. Och det hjälper jättemycket för allting ligger egentligen psykologiskt. När jag kom hit till Wellspring för en vecka sedan, då blev jag ganska chockad över vad barnen fick äta och av hela den här skolan. Men nu efter att ha varit här ett tag så inser jag att det här programmet faktiskt fungerar för många av de här barnen. Och även om vi i Sverige älskar och kritiserar den amerikanska matkulturen och livsstilen så kanske vi faktiskt har någonting att lära. I know I want to go to school for psychology. I just really want to be able to help people that have gone through what I've gone through and other people in my family have, and I just find it really cool. So My hopes and dreams for the future, there is definite possibility of me working for Wellspring when I'm older as a career because I've never found something that I've had so much passion for. Jag har haft en dröm om att starta ett Wellspring, om det är en skola eller om det är ett läger. Att starta det i Sverige. Det skulle vara en stor dröm. Kommer du göra det, tror du? Man vet aldrig. Jag hoppas det.